Ja, hur kan vi begripliggöra historien? Historieundervisning och historisk förståelse i högstadiet och gymnasieskolan. Det här är väl lite tentativa titel här på kanske på vad som ska bli då en rapport från Skolforskningsinstitutet. Jag tänkte börja lite med bara just den kontexten och säga lite grann om Skolforskningsinstitutet, för det är inte alla som vet vad det är. Ja. Nu ska vi se. Ja, alltså vi har ju ett uppdrag då. Vi kan gå till nästa. Alltså, vi då Skolforskningsinstitutet sätter de verksamma i skolan i centrum. Och då genom att sammanställa praktiknära forskning ska institutet bidra till lärande och utveckling i svensk skola. Så ser vårt uppdrag ut och vi är en ganska liten myndighet. Vi är en 15-16 personer som jobbar här. Ja, vad gör vi då? Jo, vi gör forskningssammanställningar. Olika typer av forskningssammanställningar och en del andra rapporter. Det är det kanske viktigaste vi gör. Det andra vi gör också är då forskningsfinansiering. Vi delar ut väldigt mycket pengar faktiskt till praktiknära forskning. Just inom skola. Och det tredje då benet, om man ska säga, är ju kunskapsdelning. Det är de här rapporterna då som vi sammanställer och som vi då vill sprida till skolan såklart. Till de verksamma i skolan. Ja, systematiska översikter då, de ska ju svara på praktikrelevanta frågor då kopplat till undervisningen. Och det är frågorna som styr vilken typ av forskning som kommer inkluderas i den här då rapporten eller sammanställningen. Översikterna ska då vara stöd för verksamma i utvecklingsarbetet. Grundtanken är att kunskap från forskning kan ge vägledning och erbjuda insikter, men forskning har ju inte alla svar och kan sällan ensamt utgöra grund för beslut. Och dessutom tillkommer ju ny kunskap ständigt. Så våra rapporter är inte rekommendationer på det sättet som kanske Skolverkets material kan vara, utan det ska snarare ses som en stöd då, eller som ett stöd i form av struktur att tänka med när man planerar sin undervisning. Ja, här ser vi då arbetsgången för en sån här då, vet du, sammanställning eller systematisk översikt. Vi jobbar då i en forskargrupp om 6 personer. Vi är 4 från institutet och 2 externa sakkunniga. I regel en ganska lång process, tar ju ungefär 1,5 år från behovsinventering då till en färdig rapport. Och i det här projektet då om historisk förståelse så är de sakkunniga Bengt Sandin som är professor emeritus från Linköping och Joakim Wendell som är historiedidaktiker från Karlstad. Ja, här kan man också se var vi befinner oss i den här processen. Som sagt, det finns ju ingen färdig rapport än. Men vi är nu framme i vad vi kallar för data- och resultatextraktion, där vi läser de studier som kommer inkluderas i rapporten och diskuterar dem och sammanställer dem. Vi började med 11 000 studier, så vi sökte ganska brett. Och är nu nere i 24 studier. Så det är då en del av den här processen där vi då relevans- och kvalitetsbedömer de här studierna. Det som är bra med det här då är att om era synpunkter kan ju faktiskt ha stor betydelse och kanske påverka det här projektet. För att det är ju inte, vi är mitt uppe liksom i det här projektet. Så era reflektioner är därför viktiga helt enkelt. Ja, historisk förståelse då. Det syftar i vid bemärkelse på elevens förmåga att förstå varför människor i förflutna tänker och agerar som de gör. Översikten bygger på resultat från studier av metoder och arbetssätt då som syftar till att då utveckla en förståelse för människors handlande i historien mot bakgrund av skilda historiska sammanhang. Och projektets övergripande forskningsfråga är då vilka metoder och arbetssätt i undervisningen gynnar elevernas utveckling av historisk förståelse? Och varför är vissa arbetssätt mer framgångsrika än andra? Det kan ju som sagt, den frågan kan också komma att justeras lite grann. Alla ni som är här är väl förhoppningsvis intresserade av historia och ser ju här att projektet berör ju
historiedisciplinens kanske mest klassiska fråga då, samspelet mellan aktörer och strukturer helt enkelt. Å ena sidan något extremt grundläggande och självklart och omdiskuterat. Å andra sidan oerhört komplicerat att ringa in och kanske ännu svårare att lära ut. Ja, problemformuleringen då i det här projektet. Alltså, aktörsbaserad kunskap spelar en central roll i flera av de förmågor som elever förväntas utveckla inom ramen för historieundervisningen. Och ett aktörsorienterat perspektiv på historia är också grundläggande element inom tongivande historiedidaktiska forskningsområden som till exempel historisk empati eller historiskt medvetande, historiskt tänkande och så vidare. Och det finns en medvetenhet såklart om historisk förståelse som en grundläggande färdighet. Men samtidigt så är ju de metoder och arbetssätt som lärare använder då ofta ganska outvecklade. Så trots att det här är väldigt etablerat så saknas ändå ganska mycket kunskap om det här. Men det finns bra studier som visar på fördelar och nackdelar och svårigheter med att lära ut ett så här grundläggande tänkande kring historisk kunskap helt enkelt. Ja, så inom forskningen också så råder oenighet såväl kring då den terminologi som används för att beskriva aspekter av historisk förståelse som hur då denna förmåga ska läras ut helt enkelt. Ja, varför då detta är intressant? För lärare finns det flera utmaningar inom ramen för hur historisk förståelse då skrivs fram i framförallt läroplanen. Historieämnet befinner sig då, kan man säga, ett spänningsfält då mellan vikten av att förstå historiska aktörer utifrån sin tids förutsättningar, det vill säga historisk förståelse. Och krav på att ta ställning utifrån ett nutidsperspektiv som innefattar värdeomdömen om förflutna handlingar. Och det här är ju två helt olika sätt egentligen att närma sig historisk kunskap. Och i vidare bemärkelse tangerar historisk förståelse förhållandet mellan mer traditionella ämneskunskaper och abstrakta förmågor då som kritiskt tänkande. Och hur lärare och elever hanterar de här spänningsfälten är en av de frågorna som aktualiseras av att studera historisk förståelse. Ja, vad vill vi då bidra med den här översikten? Alltså syftet med översikten är att bidra med kunskap om hur lärare kan hantera de här utmaningarna helt enkelt i undervisningen. Ur didaktisk synpunkt finns det skäl till att lyfta fram hur då progressioner av centrala förmågor inom historieämnet kan hanteras över de olika stadierna. En viktig aspekt av detta är, tycker jag i varje fall, är ett aktivt förhållningssätt till läromedel. Och läromedel då som av nödvändighet bygger på en tradering av fasta förenklade narrativ. Vilket ibland kan bli lite problematiskt just om man vill lära ut historisk förståelse. Men jag tror att läromedel samtidigt fyller en väldigt viktig funktion, men de måste på ett medvetet sätt såväl diskuteras som kompletteras, till exempel genom studier av primärkällor eller vetenskapliga artiklar eller liknande. Det handlar om att erbjuda perspektiv helt enkelt. Risken är ju då annars att en ogenomtänkt undervisningspraktik förstärker en förenklad tolkning av historia. Speciellt då elevernas kognitiva och emotionella utveckling i regel präglas av en historisk förståelse som tenderar att vara aktörsorienterad och baserad på förenklade motiv och orsaksförklaringar. Så tanken är då att en genomtänkt strategi kan utnyttja elevers intresse för aktörer för att sedan begripliggöra hur strukturer möjliggör och begränsar aktörers perspektiv och handlande. Och då tanken då såklart är ju att en kartläggning av hur olika arbetssätt är organiserade och fungerar skapar goda förutsättningar för en medveten undervisningspraktik som både inkorporerar och utvecklar historisk förståelse. Ja, här är ett exempel eller ett utdrag i projektet så kallade inklusionskriterier. Så här jobbar vi då när vi då gör en relevansgranskning till en början och sen innan vi går in i en kvalitetsgranskning. Och de här kriterierna fungerar som en avgränsning då och kan tolkas kanske som
att man ställer mer konkreta frågeställningar till då det här materialet eller de här studierna. Här kan man då observera att det är klassrumsaktiviteter som står i fokus. Så här har vi då medvetet valt bort mycket som skulle kunna vara intressant. Vi har valt bort läromedelsstudier, vi har valt bort studier av vad man gör på lärarutbildningen till exempel. Vi har valt bort studier där det inte finns interaktion mellan lärare och elever eller någonting som berör klassrummet. Så vi har inte med så mycket den här typen av service som man kan göra till exempel för att den vägen ta reda på vad ungdomar i allmänhet har för historiska kunskaper. De är intresserade av interaktionen i huvudsak i klassrummet. Vi kan ju också se att kulturarvssektorn här valdes bort. Och det är inte för att det inte är ointressant, utan det är för att det skulle blivit för brett. För här fanns det massor med intressanta studier som jag själv har funderat på hur man skulle kunna göra någonting med det här. Det finns mycket studier, framförallt från USA, som handlar om hur man skolan kan samarbeta med museer, och lokalhistoria har en väldigt, väldigt stark roll i USA som utnyttjas i skolan på ett helt annat sätt, tror jag. Det tredje man kan observera här är kanske då att vi har ganska bred ingång här, att vi tittar på alla studier från 1980 och framåt. Vilket förklarar då varför vi fick en ganska så här bred, stort antal studier till en början. Ja. Lite preliminära resultat. Om vi utgår från då våra kriterier då för det här projektet då, som sätter observationer av interaktion i klassrummet och samspelet mellan aktörer och strukturer i centrum, så är det faktiskt förvånansvärt få studier som finns att tillgå. Jag hade ju trott faktiskt att det skulle vara betydligt fler. Men det är inte så många. Det finns ett par, och speciellt ett par svenska studier som är intressanta på det här området. Däremot finns det ett flertal studier med olika fokus där historisk förståelse ingår som en bärande aspekt. Och här känner ni säkert igen då, de här två första historiedidaktiska skolbildningarna är ju också tongivande i läroplanen för historia i Sverige. Just historical consciousness, historiskt medvetande, och sen historical thinking då. Och här, de här som står under här är ju ofta det som lyfts fram som en del av den traditionen då, som kanske just historical thinking riktas ju eller inspireras mer av kanske den akademiska disciplinen historia. Och där har historisk empati och historiskt resonerande, historical literacy och så vidare. Men vad som blir intressant är ju då att analysera relationen mellan de här då didaktiska ansatserna av historisk förståelse. Ja, syftet då med våra översikter är som sagt inte att ge rekommendationer. Däremot kan vi bidra då med exempelvis en struktur att tänka utifrån. Och ett sätt att då diskutera resultaten vi har än så länge som vi nu prövar då är att utgå från didaktikens grundfrågor. Och på så sätt lyfta fram olika relevanta teman för undervisning i historieämnet. Och kan man säga en övergripande problematik i syntesen blir då att diskutera då de resultat som framkommer i översikten studier i förhållande till de här olika områdena här som jag visar. Samt hur interaktionen mellan de här områdena ser ut. Och det här är inte liksom ristat i sten än, utan vi håller på att laborera med det här. Men då, för vem? Man kan börja baklänges tycker jag. Så undervisningen måste ju såklart anpassas till elevgruppen. Och ett resultat från vår empiri skulle jag säga att ofta är uppgifterna alldeles för komplicerade, alternativt oklart formulerade. Och då blir det väldigt svårt att lära ut historisk förståelse, som är grundläggande för historisk kunskap som jag ser det. Många exempel här jag läst på, både från högstadiet och gymnasiet, på uppgifter som jag själv aldrig hade gett ens på universitetet, för att de är extremt svåra att förstå hur man ska lösa. En annan aspekt av för vem som jag tror är viktig att hålla isär, framförallt för historielärare, är då vad historieämnets ramar stipulerar, det vill säga den politiska styrningen. Och det är ett utrymme som lärarens autonomi medger. Och här behöver man, tror jag, hjälp att omsätta läroplanen i konkret undervisning. Det är inte helt enkelt att
tolka och ta till sig läroplanen och sen ta det här steget som inte finns med i läroplanen helt enkelt. Men de här då fem områdena som och det här kan man säga är en i huvudsak en empirisk modell. Det här är hämtat från de studier vi har tittat på. Det här är områden som återkommer i de här studierna. Och som sagt, en fråga är ju då, vänta, jag vill så här, hur de här områdena måste viktas. Alltså att alla de här kan vara relevant och viktiga. Men man måste ju tänka som lärare vad det är man gör så att säga. Man måste ju få ett liknande didaktiskt resonemang inom varje delområde då. Vad är, ja, jag väljer kanske ett av de här områdena, men varför, hur och så där. Det måste ju diskuteras för varje område också. Det första området här, historieämnes epistemologi. För en historiker är det ju självklara utgångspunkter att historia inte är detsamma som det förflutna, till exempel. Att historia är baserat på tolkningar av lämningar från det förflutna snarare. På olika former av källor och så vidare. Historia är ju inte sanning utan välargumenterade framställningar. För elever är ju detta ofta svårt att förstå. Och det finns det mycket undervisning eller mycket forskning som visar. Så då kan man fundera på vilken effekt får olika typer av undervisning på elevers möjlighet att förstå vad historisk kunskap är. Och ibland kan det här vara huvudfokus faktiskt på med, du kanske väljer ett specifikt historiskt kunskapsområde, men fokus ligger kanske på att, liksom, att tydliggöra det här så att man får med sig det. Om man inte fått med sig det så är det svårt att förstå historia och nå en fördjupad förståelse eller kunskap. Det andra temat då, historisk kunskap, det är ju det som vi kanske framförallt brukar förknippa med historia. Och här är ju då såklart vilken kunskap är viktig och hur lär vi ut den? Det är väl en grundläggande fråga. Förenklat skulle man kunna säga att historisk kunskap kan beskrivas som historisk förståelse av ett historiskt innehåll eller tema. Historisk kunskap kan ju aldrig reduceras enbart till fakta. Och det är väl här då, som sagt, i det här då andra området som historisk förståelse hör hemma, som i huvudsak är en kognitiv förmåga helt enkelt. Ja, det tredje temat här, det handlar ju om hur vi lär ut en förståelse för hur historisk kunskap produceras. Vilka aspekter av det vetenskapliga hantverket för att belägga historisk kunskap är viktiga? Källkritik kommer in här, litteraturkritik, analysmetoder och så vidare. Här finns det ju jättemycket. Där får man fundera på vad som är viktigt och i vilket syfte man då kanske bygger upp sin undervisning kring den här typen av till exempel metodövningar eller liknande där du använder källor. Ja, sen har vi då tillämpning av historiska kunskaper som kanske enklast kan förklaras i termer av historiebruk. Vilka historiska kunskaper tillämpas då i vilket syfte? Så det handlar inte primärt om historiska kunskaper i sig, utan en förståelse för hur historisk kunskap filtreras och används för exempelvis politiska ändamål eller i ideologiska syften och så vidare. Här kommer ju också den här värderande sidan in. Historia kan fylla en moralisk funktion eller en identitetsskapande funktion helt enkelt. Ja, sen har vi då det sista här då. Mervärden av historisk kunskapande. Och det kan handla om flera saker. På ett allmänt plan att lära ut ett engagemang i historieämnet och historiska frågor. Och det är också jätteviktigt. Det får man inte glömma att ibland kan man bestämma sig, tror jag, att säga, nej, men nu kanske inte är historiska kunskaper som är i fokus, utan nu ska vi skapa intresse för historia. Det är jätteviktigt också att inte glömma bort den delen. Men det handlar också mycket om fostran och identitetsformering. Här ryms ju allt från bildningsideal till en nationellt präglad medborgarfostran. Karaktärsdanande aspekter där fokus ligger på demokratifostran, ett aktivt förhållningssätt till mänskliga rättigheter, lära ut en interkulturell kompetens, civic agency kan man kanske översätta som någon aktivt engagemang i samhällsviktiga frågor. Att det är liksom någonting mervärden av att studera historia som man ska få. Och det här ligger ju ganska långt kanske ifrån, de här mervärdena ligger ganska långt ifrån historia som vetenskap. Och är kanske mer specifika för just historieämnet som har en mer fostrande karaktär på gott och ont. Ja,
så här tänker vi nu då kring det här. Poänger då kring det här. Ja, alltså att studierna då i översikten kan ju ses som exempel på hur olika områden ofta flätas samman i den konkreta undervisningen. Men för att främja då en medveten och tydlig undervisningspraktik så är det viktigt att förstå hur interaktionen ser ut mellan de här olika områdena. Hur främjar de varandra? Hur begränsar de varandra? Några resultat är ju då att ofta vill man göra alldeles för mycket på en gång. Man rör sig liksom i alla de här områdena samtidigt. Det brukar inte gynna historisk förståelse ofta. Och ett annat sånt är ju då att fokus på ett visst område tenderar att lägga tvångströja på andra områden. Att liksom bara jobba med källor, det är inte kanske det bästa sättet faktiskt för att nå historisk förståelse. Det är en metodövning som däremot kan fylla en viktig funktion på andra sätt. Men det kan vara en del av det om det kopplas till andra typer av, då, ja, av litteratur. Men som sagt, alla de här områdena är behäftade med sina svårigheter då, med avseende på undervisning. Och om du väljer att sätta något mervärde då i centrum, som till exempel interkulturell kompetens eller demokratifostran, så kommer det också såklart att påverka vad du läser, vilka historiska kunskaper du tar upp och på vilket sätt du gör det. Till exempel om man lägger fokus på historiemedvetande, så finns ju en stor risk att man främjar någon form av teleologisk historiesyn där allting ska vara relevant för oss nu, så att säga. Så det finns ingen jätteenkelt sätt att lösa det här på, men vi kommer då försöka i rapporten då lyfta de här resonemangen med konkreta exempel från studierna på problem man stöter på, helt enkelt. Ja, men ett sånt, om jag ska ta något som jag kommer att tänka på nu, är ju till exempel att hålla på med förstahandskällor kan vara jättebra för att problematisera det här fasta förenklade narrativet som kanske bara är det som får plats i en läromedel. Men det kan också göra att du drar åt en väldigt då individorienterad förståelse av det här fenomenet, och strukturer får ofta kanske inte plats då. Så att det är återigen den här balansen och samspelet då som man måste tänka på. Ja, den här rapporten då, jag vet inte, har någon relevans för kulturarvssektorn? Det vet ni kanske själva bäst. Det här som ni ser här är ju från en rapport här som jag tagit del av. Jag tror att bara det att museerna konkretiserar det förflutna är viktigt i sig, såklart. Men jag håller med om det här sakerna, det är absolut. Men jag tror att det är samma här, att man en medvetenhet om vad det är man gör. Vad är det man vill nå med att ge liksom eleverna möjlighet att möta en viss typ av lämningar från det förflutna, olika typer av källor? Vad är det man vill göra liksom när man praktiserar historiebruk? Att en medvetenhet här är såklart viktigt. Men det här med lustfyllt lärande i en alternativ lärmiljö är jätteviktigt. Stimulera till livslång lust att lära, absolut. Det jag själv tycker är spännande här är då den här punkten mellan förhållandet mellan kognitiv kunskap och upplevelsebaserad kunskap. Historisk förståelse då bidrar ju till en förståelse för förflutna människors föreställningsvärld. På så sätt är ju förståelse också viktigt för att hantera den här mångfald av perspektiv som utgör vad man brukar kalla för en essentiell del av en pluralistisk demokrati. Samtidigt så är ju gränserna för långt en sån här förståelse kan nå en laddad fråga som berör makt och sanningsanspråk samt förhållandet mellan kunskap och erfarenhet. Vem har rätt att förmedla sin egen historia? Vem får tolka den? Vem äger denna berättelse? Vilka sanningar förmedlas? Kan vem som helst undervisa om vad som helst? Eller kräver kanske legitim förståelse också erfarenhet? I vilken mån kan en representant för majoritetssamhället göra anspråk på att förstå en nationell minoritetshistoria, som exempel? Men om historisk förståelse å ena sidan kan uppfattas också som ett problem, så ger det å andra sidan, tycker jag, i varje fall en ingång till att närma sig då svåra frågor och synliggöra gränsdragning mellan företeelser som förståelse, maktutövning och kulturell appropriering, som exempel. Men en förutsättning för det är att elever erbjuds en balanserad historieundervisning av god kvalitet,
där lärare får verktyg att hantera komplexa frågor utan att hemfalla åt ytterligheter som beröringsskräck eller maktutövning. Här skulle museer kanske kunna ta ett tydligare grepp, tänker jag. Inte bara att man vill fylla en lucka eller hjälpa till, utan ett sätt skulle kunna vara kanske att ha genomtänkta undervisningspaket. I USA jobbar man mycket med såna här olika typer av units till exempel, som skulle kanske kunna inspirera. Ja, var några tankar jag hade kring det. Oj, vi går tillbaka så där. Ja, besök gärna våra webbplatser. På skolforskningsportalen finns bland annat filmer och diskussionsfrågor och artiklar som kan inspirera då till att använda våra forskningssammanställningar. På Skolfi finns vår podd och skolforskningspodden och nyhetsbrevet. Här finns också alla våra forskningssammanställningar att läsa, ladda ner som pdf eller beställa. Ja, det var lite reklam så där avslutningsvis.